räk med hobby och... Förslöv, ja. Just det. Alltså, den publiken, den är inte stor, men de har varit ute för. Ett tips för att visa om ni har varit ute för och begriper er på saker och ting. Maestro. Ja, tack så mycket. Ja, tack. Ursäkta mig, är det förmätet att fråga, känner ni till vågen här? Där var, ja, nej men titta, där var ju en. Ja, visst. Ja, en som har varit på fotboll. Och resten? Jag gör ett nytt försök. Och om det finns någon som känner på sig att man vet hur vågen går till, så visar man sin uppskattning. Om man vill visa att man har varit med förr. Snart likna någonting. Alltså, vi hade ju några tappar på den sidan, men ni kanske inte har märkt det på den sidan. Har ni möjligtvis betalat mindre för er entré? Jag tänkte det, ja. Alltså gratis. Ja. Nu tänkte vi så här att jag ger er en chans till, va? Och så den här vågen går till så, alltså man reser sig upp, men sen måste den ju ner igen, annars så blir det ju ingen våg. Va? Har jag fel? Nej, just det. Så om ni skulle råka på någonting utöver det vanliga som känns som kvalitet och vill visa er uppskattning, så börjar vågen därifrån och så går man fram och tillbaka. Snabbt som en huna skiter. Ska vi göra ett nytt försök? Enligt avtal. Ja. Precis vad jag trodde. Alltså, krafterna räckte inte till att börja om från början. Det vill säga, alltså, har du gått fram på det hållet, så går han tillbaka igen och börjar om. Fram och tillbaka. Och jag har härmed, alltså, jag lovar. Och så länge ni orkar göra vågen, så länge orkar jag sjunga. Ska vi ta det som ett avtal? Okej, vi provar. Om ni skulle vilja vara med och visa att den begriper er på någonting. Är ni med? Ja! För nu är det sista gången att visa att ni har fattat någonting. Men passa på, för nu går det min själ snabbt.
Jag vill hoppa! Jag har en önskan kvar i livet. Det är att jag vill se hela Pilan-publiken hoppa som avslut, som alla poppar gör. Kom igen, vad är det? Kom igen! Jag är av marken, håll och ta det lugnt och ordna sig. This time tomorrow we shall my bell Sunday morning or thinking on song, living on song, and I will say the holy. Med det här också.